Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till ett nytt avsnitt av Söndagsångest. Vi har haft en paus men nu är vi tillbaka starkare än någonsin. Och innan vi släpper in dagens gäst så vill jag idag presentera min stolta sponsor BookBeat. BookBeat är ju en ljudbokstjänst med över 1 miljon böcker i sitt utbud. Förstår ni hur mycket man har att välja på? 99 kronor i månaden kostar BookBeat och då får man alltså lyssna oändligt hur mycket man vill. Men med min kod Söndag Sonja så får ni alltså 60 dagar gratis lyssning. Och det här gäller nya kunder. Jag har ju precis börjat lyssna på för att jag var ju nyligen i Köpenhamn där jag fick gå på världspremiären av It Ends With Us. Jag fick till och med träffa Blake, alltså förstår ni. Men jag såg aldrig filmen för att jag ville lyssna på boken först. Har ni inte lyssnat på den och inte sett filmen så borde ni verkligen gå in och lyssna på den. Alltså jag tycker den är så bra. Den är lite naughty, vilket jag gillar. Det kicklar till lite så att säga. Jo. Och på tal om kärlek så är ju dagens gäst ingen mindre än Sonja Livbo, som alltså var förra årets bachelorette. Jag vet dock, för hon var ju då tillsammans med William som vann hennes hjärta i programmet. Vi skulle spela in det här avsnittet redan för några veckor sedan, men hon avbokade för att, ja, av privata skäl. Bara sen en vecka senare så gick de ut på Instagram med att de inte längre är tillsammans. Hon har blivit så omtyckt av svenska folket, så jag är så nyfiken på henne. Och ni har även bett mig att ha henne i bilen. Så att vi får se vad hon vill dela med sig av helt enkelt. Men hörni, nu säger vi varmt välkommen in i bilen, Sonja Livbom. Get in the car you motherfucker. Nej, men alltså lyssna på mig nu. I have the judgment of the judge. Alltså, visst alltså du? Vem är du? Nej men alltså vet du, när du säger till mig så här, jag kommer från Norrland. Vet du, jag tror du skulle komma med förbi. Nej. Typ en Volvo, en Sia. Det här kan inte vara din bil. Det är inte min. Vad menar du med det här kan inte vara din bil? Alltså när jag kom ut här och ser den här sexiga bilen. Och sen så sexig tjej i, eller hur? Nej men jag orkar inte. Alltså välkommen. Den här bilen är så, den här är så fucking nice. Alltså jag trodde att vi skulle på riktigt sitta i en sån här. Alltså Sonja har inte höga. Nej inte Sia, varför säger Sia? Alltså Kia. Sia. Vad är så Sonja, hur bakis är du? Kan vi inte bara vara ärliga? Sluta. Det är det jag är känd för. Ja. Får vi säga det? Mm. Nej men alltså den här relationen, den är livsfarlig. Den är livsfarlig. Vi är ju samma person. Och vi har känt varandra i 3 dagar. Och den här jag älskar hur du bara kastar av dig i skorna. Nej men alltså vad fan, det är asnice. Känn dig som hemma. Jag är livrädd för dig. Alltså jag måste faktiskt bara börja säga det här. Jag är igår på en jobbmiddag. Nej men nej. Exakt. Okej, då måste jag bara fråga. När gick du hem? För du sa till mig klockan... När sågs vi 10? Ah. Du bara, 12 kommer jag att sluta dricka. Nej, jag sa att vi ska sluta dricka då. Och sen såg jag din story på Instagram. Nej. Jag gick faktiskt hem, jag var hemma 2:30. Ja, men du då, jag såg att du stod i någon DJ-bås och hade dig liksom. Ja, men i alla fall, så jag sitter på Kalle P på en jobbmiddag. Som jag märkte så här, den här kommer spåra ur. Alltså vi skulle ha ett möte liksom, med jag och de här killarna. Och sen så säger då min kompis, han bara, ska vi ta in tequila? Så jag bara, jag ska spela in söndagsången imorgon, jag ska köra bil. Och han bara, men kom igen, han bara, vem ska du spela in med? Jag bara, men Sonja. Sen gick jag på toaletten, kommer ut, då står det tequila på bordet. Jag bara, jag sa nej, de bara... Fast din gäst sitter där och dricker bubbel så vi antar att det är lugnt. Jag bara, och det roliga är, när vi går in på Karpé, då ser jag Malin. Såg du mig? Jag såg det, så jag bara, fuck, jag bara, för vi skulle ta ett glas, sen skulle vi gå. Så jag bara, många glas blev det? Vi sätter oss här i hörnet. Och Mike kom in. Åh jävlar, shit vad jag bara körde. Alltså vi tycker ju bara om att ha kul, så vi går inte hem. Alltså vet du vad? Kan man inte skylla på det då? Jo, alltså jag menar, jag har så jävla kul hela tiden. Jag menar, vart kommer jag om jag kör här till alltså, höger? Alltså du kan köra här. Här kan du köra. Ja, nej men vart kommer jag? Runt. Men alltså typ cykla. Okej, okay, typ, vi glider omkring lite. Okej, okay, ja, berätta. Nej men alltså du vet, och då, jag tänker så här. De alltså människor som inte tycker de har kul. Alltså de är så tråkiga. Nej men. Makes sense. Nej, alltså, det är de som går hem. Så tänker ja, jag. Ja, men så, ja, eller så har de bara karaktär. Vad menas? Vet du vad det betyder? För jag vet inte det nämligen. Men det var så kul också att jag säger till dig så jag bara, men det här blir skitbra Sonja. Jag bara, vi slutar dricka klockan 12. Hon bara, ja, du är en sån som bara kan bestämma dig för att sluta dricka klockan 12. Jag bara, nej absolut inte. Det har aldrig hänt. Men du sa det, jag måste hänga med henne mer. Alltså en människa som säger till mig så här, jag måste sluta klockan 12. Alltså, nej men det går inte. Men när var du hemma då?
Ja. Om jag vill köra höger, cykla köpkvarter. Vart är, alltså du är så bra på din Tesla-bil. Alltså hur bra passar den här Teslan? Du är så fucking sexy just nu. Alltså jag vet, jag kommer ut och såg den här bilen. Vem är den här bruden? Alltså jag har varit så kort på din mamma. Varför valde du att åka in på så här Ciklas parkering, köpskvarter? Jag vet inte vart jag är, jag känner mig så lost. Kolla den här lilla bilen. Alltså det var störst brorsan. Det var så jag trodde vi skulle. Alltså du driver. Men du sa ju faktiskt igår, för vi pratade lite om killar och sånt. Och du, vi ska vara lite seriösa också kanske. Ja, det ska vi vara. Men alltså det här, så här måste vara höger. Du sa att du hade en kille till mig. Nej, men jag som är kille till dig. Men va? Ja. Ja, men varför har inte du tagit de här då? För vi är ju typ samma person. Nej, men säg, okej, du är ju en, du är precis som mig. Vi har ju sagt det, jag får skit för att jag diagnoserar mina gäster. Men så här är det. Nej, men du har skrivit det här till mig så mycket. Alltså hon har skrivit till mig så mycket att jag har, och jag älskar nästan dig för att du gör det, för jag känner mig. Men känner du inte att du har det själv? Jo, men det, alltså jag har ju massa grejer liksom. Du har massa diagnoser. Ja, men vet du vad, det är ju det som är grejen så här, då alla som jag klickar med. Har ju ADHD. Därför det är så här, alltså man klickar ju för att man är lika liksom. Men jag, och du också, är ju inte så här, normal liksom. Du är så normal, alltså jag älskar dig. Ja, du har så himla mycket bra energi och du är bara så här all over the place. Det blir ju inte en stel stund liksom med Sonja. Och inte med mig heller. Vi sitter och pratar i mun på varandra. Men har du på riktigt, för det här är ju faktiskt kul just med alla är så här bara, ADHD har blivit en trend. Nej. Det som har hänt är, jag tror ju också att det är jag som har skapat den här trenden. Vilket men, då? Ja, då du känner. Ja, för jag gjorde så ju. Så du har skapat det är jag alla som, minnen som alla älskar. Nej, alla men på riktigt, folk kan inte veta vad ADHD är. Alltså ADHD för folk, det har varit så här, det var han arga i klassen som kastade stolar i klassrummet och skrek folk, och inte kunde koncentrera sig. Vet du, det som det här är ADHD. Du, ta en sån här om du vill. Får jag? Ja. De är jättegoda, jag tänkte att vi kanske behövde lite energi idag. Tack för det. Nej men bara seriöst, alltså så här, jag tror att många har ju liksom alltid så liksom kommenterat att jag. Du har fått hört det förut också. Ja, 100%. Så när du skrev såhär, men du har så mycket av det då var, alltså jag blir bara så här. Jag tror, när folk är såhär, men jag måste göra den här utredningen. Ska jag höger nu? Förlåt. Nej men kör bara ut där tror jag. Kan du hjälpa mig efter? Nej men vänta här nu, ska jag ut här? Jag vill inte tillbaka till Ciklas köpkvarter. Stockholm, jag kör till Stockholm. Mot Stockholm! När du spelade in Bachelorette, vad tyckte du liksom om själva, är du nöjd med hur du blev omhändertagen och så vidare liksom? Nej men alltså, därför det där måste ju vara så jävla jobbigt. Alltså jag tror faktiskt, vet du, jag tror faktiskt man kan nog aldrig vara det. Nej. För att så här, jag och Olivia har pratat jättemycket om det här efter, för man kommer ju hem och är så här, hallå, är det någon som ser det här? Alltså fattar ni? Alltså det är så. Så det är otroligt magiskt att ha någon att prata med som har varit i samma upplevelse. Ja, jag förstår det. Ja, ni har klickat, du och Olivia. Jag älskar, alltså hon är. Du var ju med, hon var med henne igår. Ja, men alltså Olivia hänger igen. Men också tror jag för att visa, du vet, när vi kom hem. Alltså hon hade inte heller någon att prata med. Nej. Alltså, fan ska fatta. För vi har ju, men du vet, man har vänner i familj att prata med, men. Men typ såhär, du hade ju ändå såhär Edvin typ. Eller var inte han med så mycket? Nej. Alltså jag var ute på set och filmade, alltså. Hela tiden. Ja. Alltså jag, det är långa dagar. 15 timmar om dagen. Alltså det är så vidrigt. Och jag och Edvin körde bara liksom typ rosamonierna och minglet tillsammans. Gud vad det kändes verkligen som att ni hade hängt mycket typ såhär när ni var med sen i, var det efter fem eller nyhetsmorgon eller något sånt där, när ni satt där tillsammans. Då kändes det så här, gud ni har verkligen hängt och klickat liksom. Nej men alltså, nej men jag tror också så här. Men lite som, du är som vi. Jag tror bara att man klickar med det man klickar med. Och då känns det. Ja. Det är som jag och mina bästa, alltså vi behöver inte prata hela tiden. Nej, exakt. Men när vi väl hänger så då känns, då är det så naturligt. Ja. Alltså jag älskar det. Alltså det är så skönt. Vi är vuxna nu också. Alltså man har liksom inte tid. Det går inte. Det är som du säger, det är faktiskt en åldersgrej. Jag tror att när man är yngre så är man så mycket mer orolig över typ så här, hörs man inte på två dagar, exakt. Så är det så här, vadå, får jag inte vara med? Är jag inte det? Exakt. Det är en osäkerhet i sig själv. Och den dagen, alltså det är det som är underbart med att bli vuxen, alltså äldre. Att så här, du blir så alltså, du är skitsamma. Alltså verkligen. Älskar de med dig, så älskar de, om de inte gör men, skitsamma, ta en, hitta en annan kompis. Alltså förstår du, det är lite såhär. Men är du så lätt när det kommer till, därför. Nu kör du mot det. Jag vet, därför jag bromsar. Nej men, därför. Som om man har ADHD till exempel, då är det ju en väldigt vanlig grej att man övertänker väldigt mycket, du är väldigt känslig och typ såhär bara
Men du är inte alls så. Du är jag så här, gilla mig eller gilla mig inte liksom. Nej, men jag har varit jättemycket så. Osäker liksom. Ja, men, alltså, gud vad jag känner att jag vill vinkla den lite mot dig. Ja, så, mot mig, nu är det mycket bättre. Ja. Nej, men jag var jättemycket så liksom eller du vet så här, för ett par år sedan. Jätte så här, övertänkande. Mm. Analyserade jättemycket. Jag vet, det har menar hon det där nu? Eller menar hon något annat? Ja, exakt. Alltså, så här, typ, man blir ju dum i huvudet. Nej, alltså, det är ju, man blir ju utbränd liksom. Men jag har ju gjort, alltså, jag har ju gått i liksom, jag har gått i smyckterapi. Har du? Jag. Gör du fortfarande alltså, det eller? Mitt första retreat jag åkte på var jag 20. Nej, vad var det för något så här, vad var det för retreat? Ja, men då åkte typ, jag så här, bara vara. Nej. Ja. Var det det? Ja. Det är 10 år sedan, mitt första. Oh my fuck. Så jag har varit det 3 gånger. Ja. Ska du rekommendera det alltså? Nej, men vet varför jag gör det? För att jag, så här, vissa äter ADHD-medicin. Mm. Förstår du? Mm. Vilket säkert är skitbra. Och jag kanske, jag tror att jag kanske hade behövt det. För att jag hade förenklat min vardag i det samhället som vi är uppbyggda i nu. Vi måste komma 8 till jobbet. Vi kan inte komma 8-10 för då är vi sena. Man bara, men gör de här fucking 10 minuterna när du käkar lunch. Exakt. Låt mig vara. Exakt. Det, vårt samhälle ser inte ut så. Och då blir vi judge för det istället. Så jag hade kanske skitbra. Jag hade kanske blivit jätteorganiserad om jag hade käkat den här medicinen. Men när du går i terapi, det som är häftigt är ju att du lär känna dig själv. Exakt. Så det som hände för mig tror jag var att jag hittade strategier till att när jag började övertänka så var jag så här, men det jag tänker nu, är det verkligen sant? Ja. Som du säger, det här med att man är orolig för att men han vill inte ha mig. Alltså det kommer ju ha ont i 3-4 dagar, eller 2 veckor, eller en månad, eller ett år. Ja. Men det, alltså så här, men alltså Sonja, varför är det så att man, för det här vet jag ju också. Mm. När det är en kille som uppenbarligen inte riktigt är intresserad av dig på det sättet. Mm. Varför blir man besatt och vill ha han? Alltså jag bara, alltså jag blir så irriterad. För ditt ego kickar in. Ah. Det är det enda det handlar om. Alltså det är ju, och det alltså är typ fett intressant. Det är nästa gång du känner det där, när du är så här, han vill inte ha mig, då vill jag ha honom. Då, alltså då ska du sätta dig med dig själv. Nej, men alltså, jag vill bara ha killar som inte vill ha mig. Ja, så fort de vill ha mig och ge mig någonting, jag bara, men oj, det här var ju så. Det är ditt ego. Ja. Och när du börjar liksom så här, lär känna ditt ego, besegla ditt ego, alltså du är fri, gumman. Mm. Jag lovar dig, du kommer känna så här. Men du har inte det här problemet liksom. Nej, men alltså jag tror bara att, jo men det är klart att vi alla känner så, men jag fastnar inte i det. Nej. Nej. Saltsjöbaden här. Det är ju lyxigt, Saltsjöbaden kostar. Nej, är inte där solsidan. Nej, det är ju så att, jo det är det. Ah, men det är långt kvar. Är det sant? Ja, det är, men kommer du för, har du alltså på den här videon med två ADHD-personer, vi bara hoppar. Nej, så här. Så. Trodde du att du skulle, när du gick in i huset eller huset, när du skulle vara med? Mm. Trodde du att du skulle? Nej, snälla. Nej. Det, alltså det tror man inte. Men du sa en sån jävla bra grej när du var med i Anis och Barras. För då var ju du så, eller typ Anis bara, men han hittar ju ingen och bla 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 bla. Och så sa du så här, ja men typ så här att man har en typ och man går efter den hela tiden och man har sån tydlig bild av det man vill ha. Så att det är nästan så att så här, kommer det fram en kille som man typ så här, han är inte min typ. Mm. Så är det så här, don't talk to me. Och då sa du det, du bara, men har det funkat bra hittills till Anis liksom? Och han bara, nej då kanske du ska tänka om. Nej men precis. Och det gör och det där, inte. Men det tycker jag är så jävla nice med det där, för det är så här, hade jag till exempel varit med i Bachelorette, då tror ju jag att jag direkt hade så här, när alla har kommit in på mattan och så bara, nej, ingen av dem här, det är ju ingen av dem. Mm. Alltså så här, det är ju ingen inställning man kan eller vill ha liksom. Nej, precis. Och det där är ju, det tror jag mycket med så här, men vi judge hela tiden. Ja. Och jag tycker inte om det. Nej, jag vet att vi hatar det. Vet du, när vi går in och dömer hela tiden, då skapar vi en bild, vi skapar förväntningar. Vad händer med förväntningar? Mm. Det enda förväntningar gör är att man blir besviken. Jag vet. För att ingenting blir ändå som du förväntar dig. Nej. Så förväntningar ger bara en besvikelse. Men alltså, nu, jag måste, därför, det här är en grej. Om jag kommer på en fråga, då måste jag ställa den. Ja, men gör det. Men Valentin, han ska ju vara med. Han ska ju vara bachelor. Alltså jag är så glad. Det var det jag skulle fråga. Ja. Är du glad eller vart du lite så här? Nej. Alltså tvärtom. Tycker du att han passar? Alltså. Han passar jättebra i TV-format. Han känns så himla. Tycker jag. Reko. Alltså så här. När jag har sett intervjuer och sånt. Sen vet inte jag så här. När kameran på kan det ju vara liksom att man tar på en fasad. Men han känns ju. Jag vet inte hur jag ska förklara. Ja, men jag så odouchy. Förstår du? Ja. Du bara.
Du vet när jag skickade hem, eller du vet inte, jag grät så mycket. Då grät jag så mycket. Och vi grät tillsammans så mycket. För att han och jag, liksom helt, alltså, då ska jag helt så här osexuellt kärleksmässigt. Förstår du vad jag menar? Fattar, att så här, jag älskar ju alla människor. Och alla tar ju det som att då är man kär. Tvärtom. Exakt. Jag älskar Valentin, men jag har varit inte kär i Valentin. Förstår du skillnaden? Men blev, ja precis, men var det liksom så att du, därför du dör ju uppenbarligen för han och hela hans personlighet och allt det där. Men du är inte attraherad av honom. Ja, men jag, alltså, vet du, jag vet inte vad man, hur ska man svara på varför man inte blir kär? Det kan inte jag svara på. Men saltkobaden, kolla, nu är vi så ställda där. Passar in med min Tesla. Nu, vet du, alltså, om det är någonstans i livet du ska bo så är det här. Ja men alltså snälla någon gumman. Men kommer du, då kommer du från lite finare ställen då eller? Nej, ah, nej alltså verkligen inte. Nej, alltså, det känns som att du kommer från, jag såg någon så här, typ, story med din mamma. Din mamma kändes som en liten lyxdonna. Nej men vet du, min fantastiska mamma, hon är ju... alltså hon är ju, har ju varit ensamstående med 3 barn. Är det sant? Så att jag är så här, alltså när jag skulle, när jag spelade fotboll när jag var liten så ärvde jag ju min brorsas, liksom, mina bröders grejer. Så mamma har strugglat. Alltså vi har haft så lite pengar. Mitt första jobb jag hade var jag 13. Då var jag praktik. När jag hasslade systemet. Jag bara, jag kommer aldrig jobba gratis. Jag ska deg. Jag kommer aldrig jobba. Jävla kung du är. Nej men alltså gud. Jag hade 3 jobb när jag gick gymnasiet och pluggade samtidigt. Jag jobbade såhär natt, du vet såhär. Det fanns ett ställe på Dansens hus förut som heter Bon Palais. Vet du vilket det är? Nej, är det jag sant? Är inte härifrån. Nej just det, är sant. Jag måste byta batteri, Sonja. Okej, ska vi vara tysta nu? Hur gör man då, skojar jag. Men vi pratar här om, därför Sonja bjöd med mig till Grekland. Och det hade jag glömt bort, sjukt nog. Nu blev jag så glad, när var det? Ja, men jag, det är ju liksom, jag kommer hänga på. Ja men du, alltså, du, ja, alltså det finns så mycket saker vi ska göra. Men Sonja, det tog slut. Ni var tillsammans i ett år eller? Vi var tillsammans i ett år. Och jag tror också det är det som är så här, vet, folk var, alltså någonting som jag tror, och jag kan verkligen relatera till det, för jag har inte varit i den här världen så länge. Titt vad folk är vidare alltså. Ja, men folk när du, när de bara, ah, vad får killar som kommer slide, eller tjejer som kommer slide in i Williams DM. Ja men jag bara, skulle ut där för en timme sen. Ja, alltså chilla. Och vet du, jag vet, under hela året, Malin, jag har inte läst, alltså jag har varit så här, det är som att du väljer dina vänner. Du väljer inte dina, du väljer inte de vännerna som snackar skit om dig. Nej, så varför skulle du välja att läsa kommentarer som är skit om dig? Det där så, är så det har bra. Varit min inställning hela tiden. Jag bara, annars dör man ju. Jag vet, alltså vänner. Jag har ju hållit på att, jag flera gånger bara. Nej men Malin, har jag valt läs inte. Nej jag vet. Då, ta inte in, du vill inte hänga med hon som du vet ändå pratar skit om dig när du går ut. Exakt, nej alltså du, jag tror inte du förstår hur långt jag har kommit. Alltså hur mycket så här vänskaper som jag har karat och liksom. Jag bara så här, bara. Ja men det är helt otroligt. Och det är samma lite med kommentarer, men det var det jag skulle säga. Att sen när jag la ut det, då var det ju så här. Det var typ en chock för folk. Och jag förstår att det var det. För att man delar inte allt hela tiden. Det går, det är helt orimligt. Jag ville ha varit tillsammans ett år innan folk ens visste att vi var tillsammans. Exakt. Och det, är det glömmer folk bort liksom. Och att gå in i en relation när man inte heller känner varandra och behöva vara hemliga. Ja, det händer någonting i relationen. Ja, jag förstår det. Alltså du vet, vi kunde ju gå ut utanför lägenheten och så skulle vi gå och handla liksom. Ja. Och bara, du vet, han kunde komma fram och ville pussa mig och jag bara, du får inte. Nej, exakt. Och det skapar typ en så här distans. Det är klart att det gör. Typ i nervsystemet, vet du, kroppsligt. Så du vet, nu när vi har tränat, när vi har varit offentliga så har det varit så här. Nästan så att vi fortfarande är så. Får vi inte. Så det, alltså, det är så mycket bakom, alltså jag älskar William på alla sätt. Han är en fantastisk person. Han verkar verkligen otrolig. Jättemysig kille. Men vi är väldigt, väldigt olika. Väldigt olika. Vi är väldigt olika. Men han är fantastisk. Alltså du vet, det har ingenting. Det var därför verkligen skrev det också i inlägget. Att så här, vi har så mycket kärlek för varandra. Alla tror ju egentligen att man måste, någon ska vara otrogen, man ska bråka, man ska, du vet, det ena och det andra. Nej, det behöver inte alltid vara så. Det kan faktiskt också vara så att man, det bara inte pass funkar. Eller vi matchar inte samma där, liksom. Ställen i livet. Exakt. Och som du säger, jag äventyrlig. Jag är ju en person, det händer väldigt, väldigt mycket i mitt liv. Jag gör saker igen. Även fast jag är såhär, den här veckan ska jag, du vet så. Så gör jag saker. Jag är likadan, det är därför jag verkligen kan relatera. Jag tycker, alltså, jag vill göra affärer. Jag, men han är lite mer så här bekväm. Inte, alltså, inte på, in a bad way. Alltså, nej, det är jättemånga. Nej, verkligen. Eller är han äventyrlig och liksom så här? Nej, men jag tror att jag, stackarn, alltså, han har varit med på så mycket grejer. Och då har jag ändå verkligen hållit tillbaka. Du bara, this is nothing. Nej, alltså verkligen. Men får jag fråga det, för du och jag skulle ju, vi hade ju bokat in att vi skulle spela in Söndagsångest
Vad är det? Ja, men typ för en månad sedan. Ja, det var sedan. Så 2 månader sedan. Typ ja, det kanske är. Ja, det var innan jag skulle iväg på alla mina semestergrejer. Just det. Och då skrev du att av privata skäl liksom så skulle du ställa in. Var det det där då? Därför ja, det var det ganska var... direkt efter som du gick ut. Ja, men precis. Det var nog mer att så här, vi... som sagt, det var ingenting som hände. Det var inte så här, folk bara, men varför? Mm. Och det kan man inte säga. Utan vi har inte bråkat. Vi tycker inte illa om varandra. Nej. Men vi kom till en punkt där det var så här... Det är nog bättre att vi väljer det här. För annars kommer vi också så här... Men var han också med på det? Ja, ja. Alltså, ja, båda alltså, var, det var gemensamt. Ja, men, absolut. Vi båda var nog så här... Det är bäst för oss att välja den här vägen. Mm. För att... Man vill inte heller hamna på en plats där man, när man börjar bråka och då börjar hata varandra. Exakt, så här. Nej. Så vi, jag tror att vi tog det här beslutet i precis rätt tid. Men jag tror att folk också blev så himla chockade för att det var så här. Ni gick ut med att ja, vi är fortfarande tillsammans. Mm. Alltså ni började med YouTube. Ja. Och det skulle ju till och med släppas typ en YouTube-video. Ja. Precis. Ja. Så att kom det liksom ganska hastigt då? Eller var det så att ni visste var så här, ja men vi lägger ut en video. Nu ska jag tillbaka till Stockholm liksom. Mm. Nej men det kom nog alltså inte hastigt, men du vet när man känner av. Mm. Så vi gick in i våran semester då. Mm. Och då var det så här första gången som vi ja men typ kanske var lediga tillsammans i offentlighet liksom. Mm. Och då så jag tror att vi också så här, du vet, vi började slappna av. Mm. Vi har ju varit i liksom, vi har varit i en stress och press i ett års tid liksom. Mm. Från så många håll och kanter. Mm. Så när vi bara så här, när vi bara tog 2 djupa andetag och kollade på honom, ja. Nej, det var sjukt. Ja. Så det var verkligen, alltså det var verkligen ingenting så här. Nej, det var inget som hände andra, utan vi bara så här, nej. Det låter väldigt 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 vuxet och moget tycker jag. Ja, men alltså det blir ju det, och det är lite det jag menar med så här, när man blir äldre. Mm. Det här som ska vara hela tiden, skitsamma, vad känns? Mm. Ja men det känns inte, eller nej. Det känns så här, eller det känns. Gå på det då. Ja exakt. Jag vill överanalysera det. Men när du, efter att ni gick ut med det här, var det någon annan av bachelorkillarna som slidade in då? Typ bara, nu har jag chansen. Erkänn, det var det. Nej. Jo, säg till dem. Nej, absolut. Jag tror du sitter här i min bil och ljuger. Nej men jag, nej. Okej, okay. Okay, men är det många andra, får mycket ragg liksom? Det måste du få, alltså du är otroligt vacker och har ju en sån jävla massi, alltså du bara strålar ju liksom. Nej men Malin, du med, alltså du med. Och jag vill faktiskt bara säga det, för att innan jag träffade dig liksom in real life, ja. Jag tycker inte din aura syns via... Inte Instagram. Nej. Nej, men det jag är det. Jag kollar på din YouTube så mycket, men jag kollar ju inte på TV och sånt. Jag vet, det är så sjukt, jag gör ju inte heller det. Nej, alltså okay. jag folk kan säga, har du sett den här nya filmen eller den där serien? Jag bara, men lyssna brorsan, jag har inte sett en film sen 50 Shades of Grey släpptes på bio liksom. Alltså, nej men så jag är likadant. Men nej, jag vet, alltså Instagram är ju inte min plattform. Det är ju därför jag tycker det inte är så kul. För det är bara posit liksom. Nej, men jag sa ju det igår. Jag fattar inte, alltså. Jag vet ju inte heller liksom. Nej. Det känns så. Du är ju verkligen, alltså en bachelor eller en bachelorette. Mm. Ja absolut, de får ju följare liksom så här, och det blir ju att de börjar jobba lite med sociala medier. Mm. Men du har ju tagit svenska folket med storm. Alltså det är ju, folk har ju tjatat om att du ska gästa. När jag har kört Q&A då är det så här, Benjamin Ingrosso och bara Mikael Persbrandt och så har vi sånt. Jag menar alltså när folk så önskar. Jag önskar ju som att jag är så här, i samma nivå. Ja nej, men alltså det är verkligen. Och jag har ju kämpat som en dåre med min YouTube-kanal till exempel. Ja det är så, här, så. Det tar så lång tid att bygga upp någonting. Sonja. Bara 70-80 000 följare på Instagram, bara lägg ut en YouTube-video, bara slå mina, alltså så här, visningar som har på era YouTube-videos. Jag tänker också Malin att så här, det du gör är så fint. Mm. Och liksom att du krigar för någonting, alltså du brinner för det. Jag pratade med Lisa om det också så här. Ni brinner verkligen för det, och jag tycker det är så jävla mäktigt att ni verkligen gör det. Jag tror att det som blir skillnaden är att, vilket jag tycker är häftigt, det är att ni känner ju mig. För att ni har följt mig i exakt i ett par veckor, och det förstod inte jag. Du vet, när ni, alltså så här, folk kom fram till mig på stan och är så här, men du har varit i mitt vardagsrum. Jag vet hur du är. Tyckte när du blir ledsen. I början. När det släpptes eller att nej, men alltså när folk börjar komma fram och du är så här, shit, folk kollar, folk känner igen mig. Att gå från att, alltså jag tror inte att jag tänkte nog inte så mycket förrän när det sker. Ja. Då var det så här,
Vadå? För jag har ju alltså, fått känslan av att du inte gillar kändisskapet. Nej men jag, alltså, nej, alltså jag vill inte säga så här, inte ge, alltså, nej, jag känner mig inte som, ja precis. Du känner dig inte. Jag känner mig inte som en känd, eller så här, folk bara, du känner. Jag bara, nej men jag är inte känd. Ja men det är alltså så, här, så jag kan inte relatera till den grejen. Nej, typ, för så jag kommer ihåg så väl, första gången vi träffades på riktigt tror jag. Det var ju, jag hjälpte till att bjuda in till ett Kelly White event bara. Nej men Olivia tog med mig dit, jag bara Olivia. Nej alltså hon glider hörn. In i briller och stod i ett hörn, hon bara. Jag var skåp. Jag bara, du gillar inte kändisskapet. Jag fick panik. Och då var det ju ändå typ så här, det var ju inte jättemycket då. Vanliga män, det var ju ändå lite influencers. Det var jättemycket från typ så här bachelor. Ah. Nej men jag var så obekväm. Ah. Jag var så obekväm. Jag älskar ju när folk kommer fram, för jag ser hur mycket typ man kan påverka och hur folk, det är det. Alltså jag, du vet, det var första gången de kom fram, de här tjejerna typ på Max liksom, och bara berättade och bara, du har fått mig att våga det. Jag grät, jag grät. Nej, alltså bara, det... har jag kunnat hjälpa dig med det? Jag bara, jag är med dig i alla situationer som är jobbigt i livet. Så sitter jag här på den axeln. Men jag, det är tjejerna. Det alltså, jag bara, det är det som jag tycker är mäktigt med det här, och som gör att, typ, att jag vill fortsätta. Det är det, alltså så här, jag sa det till mamma också. För jag har ju haft anorexia. Jag är ju väldigt, väldigt öppen på mina sociala medier. Så jag pratar mycket om anorexia, alltså så här, jag berättar allt liksom. Och vad fint. Ja, men jag tycker det är jätteviktigt. Så att säga, det är klart jag blir ju asglad när folk kommer fram och bara, jag dör för din YouTube, åh du är så härlig, bara älskar söndagsångest. Jag blir så glad, men när folk kommer fram och typ så här, för då var jag uppe på Pelago heter det, här på Söder, eller på Söder. Och jag kommer in och ser på mils avstånd att en tjej ser mig och känner igen mig liksom. Det är så. Ja, men för hon kollar och hon ser så lycklig ut. Och när jag kommer närmare så ser jag också att hon har anorexia. Då tog hon tag i mig. Hon bara, jag vill bara säga till dig att du hjälper mig så mycket i min resa till att bli frisk. Hon bara, men jag är ju sjuk. Då, när man känner så här, jag förändrar och så här, jag påverkar folk, då blir jag så här. Men då får du tänka så här, att det finns så mycket folk där ute som påverkar negativt. Det kan vara allt från att så här, ja men typ skapa ätstörningar, alltså att det hets, alltså du vet så. Nej, men, och så att, när det finns sådana som du då som inte gör det, som bara är good vibes, alltså det måste ju, det borde ju få dig att bara bli så taggad, för det behövs. Det behövs en sån som du i den här branschen. Åh, vad fint. På tal om ätstörningar, anorexia, för du tränar. Får du ångest om du inte tränar? Ja, och sådana grejer. Gud, alltså, såhär, alltså, vet har du känt någon gång att du har? Ja, jättemycket. Alltså jag tror att såhär, vet du, jag tror att alla vi tjejer under de här åren, såhär 90 till, du vet, alltså det, för att det är det mest fucked up idealet. Det är det. Och vet du, som jag också skrev en gång på ett inlägg. Tänk att det är en människa, det är en person precis som vi, kött blod, som har kommit på det här idealet. Ja, jag vet. Det är en person som har satt det här idealet från början. Jag vet. Vem fuck ska bestämma hur jag ska se ut? Alltså förlåt, men ta den här. Ja, men det, jag ser det ut som precis som jag vill. Exakt. Så. Men jag har absolut inte alltid haft den inställningen. Nej. Så när jag var yngre, då kunde jag vara såhär, jag var tränad 2 gånger om dagen. Och så ja, om jag inte tränade så mådde jag dåligt liksom. Idag tränar jag för att det är min terapi. Ja, om, alltså, idag tränar jag, alltså jag äter, jag lever. Jag tränar inte för mitt utseende. Nej. Utan jag tränar bara för att jag mår bra utav det. Ja, men förut tränade jag det för mitt utseende. Och det mådde jag så dåligt över. Ja, men det är det. Då är det inte kul heller. Nej, alltså, men det, jag mådde så dåligt då. Man gör det. Och jag kunde inte äta kakor. Och jag kunde inte göra det. Nej. Och jag kunde inte äta hamburgare. Jag kunde inte. Nu, jag käkar. Men det är därför. Alltså, så, ja, det är det som är livet. Jag säger det. Jag tycker det är så svårt när folk hör av sig och bara, jag är så omotiverad till att ta mig ut min anorexia till svenska. Och jag bara, jag försöker säga, alltså vet ni vad? För alla är så här, gud du lever sånt roligt. Då. När var det? Det var när jag bodde och kom hem från Australien. Jag tror det är 10 år sedan. Har du bott i Australien? Ja. Du ser. Ja, men har du också det? Skämtar du? Alltså jag bodde där i 3 år. Du skämtar? Vad då, gjorde du farmwork och sånt då? Nej, men tror jag skulle jobba gratis. Du hade en kille? Tror jag skulle jobba gratis. Nej, det är den alltså. Men man får lite betalt. Kolla det här huset. Man bara, vad är det? Vi är liksom, nu är vi, kolla. Det är som, det är landet. Kolla äppelträden. Alltså jag älskar det. Jag ska till en kompis. Jag ska driva med honom bara. Vem? Är det han du ska hooka mig med?
Alltså jag ska vi, alltså, det är ingen fara Malin. Alltså. Nej, jag stressar absolut inte. Alltså, sen är det så här, jag kan längta till det, men alltså jag måste bara, jag hade inte kunnat dra till Ibiza, Marbella, Köpenhamn, kanske bara vara lite spontan och följa med dig till Grekland om jag hade snubbe. Jag har det så bra. Nej. Jag tycker precis det. Att sen landa i att det kommer komma till mig när det ska komma till mig. Exakt. Och fram tills det så kommer alltså, jag bara leva. Alltså we don't chase, we attract, okej? Hallå? Snälla, vad var du när jag citat till Queen? Nej men alltså snälla, det är så mycket citat. Men jag har en så här återkommande grej som är heta stolen. Heta stolen? Jag har gjort heta stolen, kom. Jag kommer ställa fem frågor och du får passa på två. Okej, jag får passa på två. Men du får bara passa på två. Okej. Och om du skulle känna, fan alltså. Jag måste passa på den här också. Då ska jag visa dig vad som kommer hända. Jag måste stå still när jag visar. Okej, okay, kommer jag dö eller? Nej. Nej, vi ska ju till Grekland brorsan. Du kan inte dö nu. Du kan dö efter. Ja, exakt. Och jag tycker det är så svårt med de här obekväma frågorna när det är någon som man inte känner jätteväl. Nej. Men jag kanske hatar jag, det liksom. Men vet du vad, jag kom på en fråga som jag måste fråga. För du jobbade ju som typ sälj, eller jobbar, eller säljchef. Eller? Nej, inte längre. Nej, du gör inte det längre. Är det bara sociala medier nu eller? Nej. Nej, det är inte det. Gud, jag jobbar så mycket. Och vad gör du då? Det är därför folk blir så här, du svarar inte mig på mina, jag bara, alltså. Du bara jag på jobbar och jobbar. Alltså jag jobbar 100% heltid på mitt andra jobb och håller på med så som och vad är det du gör då? Vänster. Det är min mamma. Är det mamma? Ja. Va? Vad sjukt. Ja. Men jag ska här. Till henne sen. Vi pausar här, det här blir jättebra. Men du sitter kvar i biljäveln, förstår du? Vadå, tror du att hon kommer komma? Nej men det var därför jag bara, kör länge fram. Och hon bara, is that a camera? Hon bara, vill du komma in för glasen? Hon är ju bara, ja. Ja men vad var det för bolag sa du? Nej men bara såhär, jag jobbade med typ såhär, med såhär befinning, alltså det, jag orkar inte. Jag jobbar bara fett mycket. Kunde, men därför du jobbar väl också med sociala medier. Skulle du kunna leva på dina sociala medier? Det beror på vilken livsstil man vill leva. Ja, exakt. Men så är det. Men precis. Okej, okay, så att om du failar, vilket jag inte tror du kommer göra, det är ingen som har failat hittills, då kommer vi att öppna den här. Det är surströmming. Och det här luktar alltså, ju så äckligt. Har du ätit surströmming? Nej men sluta. Nej, alltså vet du, jag älskar sill. Men du vet, vet. Men, alltså, det. Ja. Men du har känt doften av ja, det här. Det gör jag inte. Nej. Och så idag är en dag som jag inte skulle mäkta med. Exakt, så det är bara så här, alltså slakta frågorna bara. Svara på allting så kommer det bli. Okej. Så första frågan. Om du skulle slida in till någon av de andra killarna som du dejtade. Alltså typ så här, bara fan, I give it a go liksom. Mm. Vem hade du valt då? Om du skulle börja dejta någon annan som var med i din säsong av Bachelorette. Men jag skulle inte det. Är det så? Ja. Sorry guys. Alltså jag är jätte liksom så ledsen för det tråkiga svaret. Men jag, alltså fantastiska människor men inte kärleksmässigt liksom. Nej. Nej. Men är det någon som har slidit in till dig? Nej. Jag tror ju inte. Okej. Det där har jag faktiskt sagt i en, jag gästade en podd. Mm. Och det är ju elakt egentligen, kommer jag på nu. Mm. Men därför jag var så här, ja men om det är något datingprogram jag skulle vara med i, för de var så här, du borde vara med i Love is Blind. Jag bara nej, alltså, jag kommer inte vara med i något sånt här tv-program. Jag bara om jag skulle vara med i något. Vet du, förlåt men du skulle inte. Nej. Du är, det är en annan karaktär där. Ja, folk som söker in till de här datingprogrammen. Inte som blir tipsad eller scoutad som du blev indrag. Men folk som sätter sig ner, skriver in en ansökning. Jag tror jag är någonting that's gonna be the one. För att säga det så. Så. Nej, men det är ju en speciell grej att göra. För mig gick det ju på 2 månader. Så när jag sätter mig på planet till Mexiko, jag bara, vad fan håller jag på med? Jag vet. Det var, så, alltså, det var från ena dagen till den andra. Och du vet, min spontana jävla grej, att jag bara säger ja till allt. Då känner jag så här, jag tycker det, ADHD-medicinerna, ge till mig. Jag förstår det, alltså jag vet inte fan om jag hade klarat det, om jag ska vara ärlig. Jag är ju jättekänslomänniska. Ja, men jag tar in människor, jag bryr mig. Exakt. Så att du vet, alla de här 65 personerna som jobbade, jag kunde allas namn. Jag kan 23 killars namn som jag ditar, men jag kan också alla i produktionen. Problemet man där bara, är ju sätt dig ner och sova. Nej, men alltså, jag tror ju, det hade ju varit aspinsamt. Alltså jag har ju, jag har varit en sån som är liksom, men jag har, tror jag på grund av vad jag har jobbat med. Mm.
träffat så sjukt mycket folk. Tänk att jag har jobbat på så här, du vet, klubbar men hela livet. Vad har du gjort? Alltså bara så men jag har ju jobbat med tv ett tag. Och då är det både casting och deltagaransvarig. Jag började som deltagaransvarig typ så här, på Masked Singer. Så typ så som Allen gjorde fast med kändisar. Så jag har alltid varit någon som tar hand om kändisarna. Se att de passar tider, sminktider och så vidare. Sen så började jag casta. Men sen så har jag ju, sen i stort sett jag började, eller flyttat till Stockholm, jobbat på VIP-klubbar. Så att jag jobbade ju som, alltså du vet tjejerna som går ut med champagne på V och Spy Bar. I was that girl. Va? Lägg av. Jo, så jag jobbade på V i, om det var 3 eller 4 år. Och det var ju där jag egentligen så här började. Va? Alltså det var så kul. Jag är så glad att jag har gjort allt det. För det är det som har gett mig det kontaktnätet jag har idag liksom. Det är ju, jag ska säga att jag har träffat så sjukt mycket folk. Så att det är pinsamt. Alltså du vet så här, jag har ju träffat, och det spelar ingen roll om det är en känd person eller en okänd. Jag träffar ju personer och sen nästa gång jag bara hej, de bara det är 50 gånger vi hälsar. Och det är pinsamt, för jag är inte en sån person. Men okej, över till nästa fråga. Du är drygfitta, det är det du säger. Jag är riktigt drygfitta. Nej, men det är ju hemskt, för jag vill inte vara en sån. Nu när jag var i Marbella träffade en kille som jag var med. Han skriver till och med till mig dagen efter smsar. Och han skriver sitt namn i smset just in case, för vi var fulla kvällen innan. Men jag la inte in det, och det är också en ADHD. Alltså, jag la inte in namnet. Nej, man gör inte det, men det är för det, så jag bara skjuter upp. Det är också ADHD-grejer. Är det sant? Ja. Jag har aldrig det, och fångar det så personligt. Jag bara, nej men, jag kommer alltid ha sista två siffrorna. Jag har inte in dig, vad så du vet. Alltså, men jag älskar åsna, dig. Men jag, nej men på riktigt, kolla. Men i alla fall, är det här, så också, jag, förlåt, är det här också en ADHD-grej? Nej men vad tror du, brorsan? Nej men alltså, är det här okej? Låt alltså mig ta en bild på det där. Alltså det är en folk som tar med telefon, de blir så stressade. Nej alltså det är fruktansvärt, alltså det är ju här också. Men skitsamma. Och då bjöd han ut mig på dejt. Den här killen då, 2 dagar senare så, och det var, men det precis, var väl mysigt, du vill ja, gå. Ja men det jag skulle säga är att då sitter jag ju där. Och sen så slutar man, han bara, kommer du ens ihåg vad jag heter? Och jag kommer inte ihåg. Och då har vi messat i 2 dagar. Men det är för att inte jag lägger in namnet. Men okej, okay, över till nästa fråga. Hur mycket betalt fick du per dag när du var med i Bachelorette? Jag fick inte per dag. Ja okej, okay, men hur mycket fick du betalt då när du var med i Bachelorette? Jag vet inte ens om jag vet inte om jag får säga de här grejerna. Nej. Men jag fick en summa som inte var bra. Ja, det var, men jag vet. Alltså, du, jag har gått back på den här resan, så kan jag säga. Så man, jag har inte gjort det för pengarna, det kan jag lova. Och det var jag som vet. Jag sa till dig när du ville till en annan grej, att jag bara, jag har varit new en gång. Nu ska jag ha betalt. Nej, men jag, det, jag vet by fact att det är dåligt betalt i de där. Har du någon gång använt något konstigt för att onanera? Vad i sådana fall? Nej, men det tror jag nog inte. Alltså du har aldrig kört upp något konstigt, alltså typ en gurka eller en morot liksom, för att känna. Men nästan alla har gjort det. När man var liten. Nej, men, nej. Jo, jag kommer inte säga vad jag gjorde, men oh my god. Alla har ju testat. Alltså innan, när man var så pass liten så att det var så här, okej, hur känns det? Och man hade ju ingen sexleksak eller något. Det är jättevanligt. Det är, jag vet, många som har såhär, tagit på en kondom på en gurka eller morot. Man bara, gurka också. Alltså så här, stackars killen som kommer efter. Man bara, det här är liksom standarden. Nej men jag tror alltid jag har varit väldigt så här, du vet, jag gillar inte när människor som jag inte känner ska liksom. Nej, exakt. Jag tycker det är jobbigt. Som inte känner. Nej men du vet. Du bara, den här gurkan känner inte mig. Hur mycket har vi pratat, du och jag? Jag dör. Okej. Vad är ditt body count? Men snälla, alltså jag är 30 år gammal, jag kommer inte ihåg vad jag gjorde igår. Hur ska jag veta det? Ja, du har ingen koll, menar du? Jag har noll fucking. Du menar på riktigt att du vet? Ja, jag vet ju ish hur många. Va? Men alltså, fattar ni hur många det är om hon inte har någon nej, koll? Nej, absolut. Men det är inte så att jag bara, det här är en sån, det här är en sån fråga som är med för att det är många är ju såhär då, nej men den där vill jag inte svara på. Så att jag tar ju vissa frågor för att jag säger, jag vill att du ska säga nej, så att den sista frågan kanske blir såhär. Så att det är inte okay, så att jag på riktigt bryr mig om många är. Ja men jag fattar, nej men jag kan absolut, jag är 30 år gammal, jag kan absolut inte svara på den frågan. Men nej, alltså, är det tvåsiffrigt? Tresiffrigt? Nej men snälla, så mycket mutta har inte gett folk. Men om det är tvåsiffrigt då måste, då borde man ju kunna. Vad är tvåsiffrigt? Ja men upp till 99 liksom. Ja. Okej, okay, sist, du, det där blir ju en pass på, så du vet. Okej, okay, nu passar jag på den. Har jag passat på 2? Per dag, hur mycket du fick per dag? Ja, okej, ja men det är sant. Med tanke på vilka, vissa som var med i Bachelorette var ju lite bakom flötet och kommenterade saker och liksom. Men de hade inte alla hästar hemma. Det var du som sa. Är du missnöjd med castingen för Bachelorette? Inte nu.
Nej men inte nu när jag tittar tillbaka. Nej. Men där kände du, där och då var du så här lite what the fuck typ. Ja, där och då bara så här, skämtade ni mig? Mm. Jag delade inte deras värderingar. Nej. Och jag vill inte umgås med människor jag inte delar värderingar. Nej. Förstår du? Ja. Och då har du suttit och sagt till mig att så här, det enda jag vill göra är bara hänga med rika människor. Ja, men exakt. Ja. Då hade jag bara, men du och jag, vi ska inte hänga. Nej, exakt. Så nej, jag tyckte inte det nu. För när jag tittar tillbaka så har jag ju lärt känna alla exakt. Karaktärer. Jag tycker det har varit så kul. På tal om karaktärerna då. Mm. Har du hört Fuck, Marry, Kill? Ja. Ja. Mm. Fuck, Marry, Kill. Ja. Osama, Mattias, Amir. Det var bra. Du är så nöjd nu. Alltså jag är nöjd i det. Säg till dem! Okej. Okej, men då marry Mattias. Mm. För att, alltså han är så rolig. Mm. Han är rolig. Mm. Vi har kul ihop, liksom. Fuck... Ja, vad jobbigt det har varit nu. Ja, jag vet. Det är bara att köra. Okej. Du har en kräftskiva att gå på så du får öka lite. Jag vet inte hur de såg ut bara. Skit utseendet. Okay. Du går ju inte på utseendet ändå. Men jag kommer inte ihåg. Jag får gå på känsla bara. Okej. Okay. Fuck, my kill. Kolla ekorren. Nej, vad gullig. Cute. Men alltså, jag hade inte kunnat ligga med någon av dem. Nej, jag vet att du inte hade kunnat det. Men nu är det så att du måste ligga med en. Okej, vänta, då jag gör om. Okej. Okej, jag ligger med Mattias. Mm, jag gifter mig med han med pinnen. Han verkar ju omtänksam. Ah, han har en pinne till mig. Gav en pinne. Och så dödade jag han som höll på och... Vidare kommentarer. Ja. Snyggt, Sonja, boom. En sista grej. Ja. Så har jag en sponsor i det här avsnittet. Ja. Och det är BookBeat. Okay. Det är ljudböcker. Ja. Jag har tipsat om en bok och det är Det slutar med oss. Det är ju en kärleksbok. Mm. Har du någon bok som du verkligen kan rekommendera? Kanske självutveckling eller något sånt eftersom du är mycket så... Jag har läst för typ 5 år sedan Omgivna av idioter. Ja, jättebra! Jättebra. Jag brukar alltid avsluta med en låt som är ångestbefriande. Mm. Och jag kommer välja en låt till dig nu bara för att jag vet. Så. Tack snälla Sonja för att du gästade. Tack snälla Malin, det var så mysigt. Så mysigt. Alltså, så mysigt. Söndag Sonja, 60 dagar gratis lyssning på BookBeat. Och om ni har tur här nu så kanske ni ser mig och Sonja i Grekland tillsammans snart. Om och då kommer vi lyssna på den här låten. Ah! Alltså, jag älskar den. Puss puss. Hejdå. Tack älskling. Ingen fan. Ha så kul nu. Bra jobbat, tar du ut ur bilen. Tack. Hejdå. Ja, verkligen. Puss och kram. Hejdå. Gå inte ut idag.